One Ton Life-projektet var en tuff utmaning för familjen Lindell. Under 6 månader skulle de försöka nå målet max 1 ton CO2-utsläpp per person och år. Resultatet visade att man kunde mer än halvera sitt CO2-utsläpp genom bättre kunskap, motivation och nya tekniklösningar från bland annat Vattenfall, Volvo Cars och Ahus. Idag, 3 år senare, är det familjen Jogensjö som lever i One Ton Life-huset. Det är en familj som tagit ansvaret att leva klimatsmart. Vi behövde mer plats. Det blev lite för trångt inne i stan. Och så såg vi det här tillfället att det fanns ett energismart, klimatsmart hus till salu. Och det tyckte vi att det skulle passa oss väldigt perfekt. Här är det så enkelt att leva det klimatsmarta liv som vi vill leva. All utrustning finns på plats. Att alla hushållsmaskiner drar minimalt med energi. Att vi producerar vår egen el är helt fantastiskt. Ja, One Ton Life-projektet var ju då ett utvecklingsprojekt som idag har bidragit till att vi levererar branschens mest energieffektiva hus. Och vi har tagit det vidare nu, bland annat genom ett samarbete som vi har med Sveriges tekniska forskningsinstitut. Här har vi levererat in vårt hus, vilket innebär klimatskal i form av väggar, tak, fönster och dörrar. Och vad vi gör här nu är att vi provar olika uppvärmningssystem och installationer för att på det viset uppnå ännu energieffektivare hus i framtiden. Vi lärde oss oerhört mycket i det här One Ton Life-projektet tillsammans med familjen Lindell. Vi har tagit fram en rad nya produkter som vi erbjuder kunder som vill leva ett mer energismart och klimatsmart liv. Till exempel har vi kommersialiserat en del av de produkter som vi hade på det här fina huset. Till exempel solceller, solpaneler. Vi har även tagit fram en ny Energy Watch som gör det lättare för kunderna att hitta de stora energibovarna. Och även en laddlösning för elbilarna som gör att man kan ladda sina elbilar säkert och tryggt. Jag tycker Energy Watchen var spännande att se funktionen. Att plötsligt kunde jag se hur det verkligen ser ut, hur energin förbrukas. Så då är det lättare för mig att hitta de saker som jag, om det är någonting jag behöver åtgärda. Man brukar ju säga att you treasure what you measure. Alltså det handlar om att skapa en medvetenhet av vad det är som drar vad. Och det är ju så otroligt enkelt med Energy Watch. När det gäller mat så försöker vi tänka på att äta mindre kött. Och jag tror att vi äter mindre kött än vad våra flesta av våra kompisar gör. Och sen bestämde vi oss för ett tag sedan att vi inte skulle slänga någon mat. Och det tror jag gör jättestor skillnad. Bilen som familjen Jogensjö använder är en V60 laddhybrid som är utvecklad i samarbete med Vattenfall. Bilen tycker jag ger en större frihet. Jag får ihop livet med jobb och aktiviteter på ett enkelt sätt. Och det är superroligt att se om det räcker med en laddning att åka in till stan och åka hem igen. Och det funkar. Jag blir medveten på ett helt annat sätt om hur jag kör. Det är kul att se när bilen återladdar, de här bubblorna kommer upp och du känns det, jag känner mig rätt smart. Det är bara att plugga in. Det tar ungefär 3,5 timme att ladda fullt batteri här hemma. Men det roligaste känslan är att när man trycker in den här pure mode och sen bara susa iväg och veta att jag inte bidrar till något knas för miljön, och det är underbart. Sen finns det några nya produkter som har kommit in som en lärdom av det här. Till exempel smart plug som hjälper kunderna att via en enkel app då styra olika elektriska utrustningar i sitt hem. Vi kommer fortsätta att erbjuda energismarta lösningar till våra kunder för att möta dagens och morgondagens behov. Att bo här i huset med solcellerna där vi gör vår egen el och komforten och utrymmet och laddstationen till bilen. Det är ju helt fantastiskt, och det är ju en del av framtiden som alla människor egentligen borde leva framöver. Och vi gör det redan nu. Och jag önskar såklart att fler människor skulle leva sina liv på det här sättet. Därför att det är så himla enkelt. Och det gör en stor skillnad. Både familjen Lindell och Jogensjö visar att man med lätthet kan halvera sina CO2-utsläpp om man har rätt teknik, kunskap och motivation.